Året är 2020. Robotarna har tagit över Sverige. Bäst ni håller er utom inomhus. Fan! Jag hade bara en sak att säga. Och det var att ni bäst håller er inomhus. Bäst håller er inomhus. För det är så jävla farligt där ute. Och jag är så jävla kvantig. Passa er, jag tog här, får ni få ball. Skall.